FKP-Gear Wibbler är ett skedlöst crankbait som fiskar som ett vibrationsbete och har gett massvis av grymma fiskar till de som redan har testat det. Ett väldigt effektivt skedlöst crankbait som vibrerar sig fram med sina rasselkulor och triggar igång fisken till hugg. Predatorernas fiende nummer ett, men framförallt ett grymt abborrbete. FKP-Gear Wibbler rör sig på tre olika vis beroende på vilket hål du knyter eller sätter beteslåset på. Eller som jag brukar säga, längst fram mild gång, längst bak vild gång. Och givetvis mellanläget, och att kunna byta mellan dessa tre ger ett utmärkt val som passar för dagen i olika fiskesituationer. Vi har dessutom inkluderat två stycken krokskydd, endast för att jag personligen hatar att hålla på och lirka upp beten ur betesboxen när jag snabbt och lätt vill byta till färgen som polaren i båten tar fisk på. De är 60 mm, 12,5 gram och sjunkande. Så har du kastat ut en bit och låtit det sjunka ner, så håller det sig relativt länge på den nivån du låtit det sjunka till. Börjar du veva in det direkt så kan du få det till att gå ungefär mellan 1-2 meter eller för all del ungefär en halv meter precis under ytan beroende på hur långt du har kastat och hur snabbt du vevar in. Så verkligen ett mångsidigt bete. Det här betet är absolut favoriten. Om du så fiskar i oar eller trollar med dem eller låter dem sjunka ner innan invevning om du fiskar rätt så djupt. Eller om du bara fiskar nära ytan så är jag säker på att de kommer att styra upp ditt abborrfiske.